har Örebro-besöket varit idag? Det har varit jätteintressant och bra tycker jag, och jag tycker jag har mött väldigt mycket framtidstro. Det var tre rätt så olika saker du var på under eftermiddagen. Ja, det var det verkligen, men det som höll ihop det hela var faktiskt framtidstron. Och jag var ju också i morse, på lunchen så träffade jag också de olika kommunerna i länet och diskuterade också flyktingmottagandet. Och trots en stort och ganska svårt läge så är det också där framtidstro. Vad fick du för tankar när du fick höra om komjobben? Jag tycker det är jättebra. Det är precis så man ska jobba. Örebro ligger ju före och nu kommer staten efter. Men nu ska staten i alla fall se till att man kan göra, att Örebro kan göra det i ännu större skala och för fler, och att fler kommuner kan göra det. När ska staten komma ifatt? Staten kommer ifatt nu när vi satsar pengar på till exempel extra tjänster som vi kallar det. Men det fungerar ju ungefär som komjobb, och också när vi gör satsningar för ungdomarna. Hur var det här på ABF? Du fick svara på väldigt varierande frågor. Ja, jag blir så glad att så många har kommit så här tidigt på kvällen och tagit sig tid att komma hit för att träffa mig och ställa frågor till mig. Så att det är alltid roligt. Blir det extra pirrigt när du inte vet vad det är för typ av frågor som kommer? Nej, jag tycker bäst om det. Varför då? Mitt riktiga jobb är att jag är lärare på högstadiet och gymnasiet. Så att jag gillar att man inte vet vad som händer eller vilka frågor man får.